månaders tid har jag nu följt teamet. Jag har skapat på läger med lager, från deras träningsläger och tävlingar. Det här är det sista avsnittet från en resa där jag har gått från kameraman till att känna mig som en i teamet. Teamkänslan som jag var så imponerad utav välkomnade mig med öppna armar. Jag har fått svar på mina funderingar. Det kvarstår bara en. Så därför har jag följt den personen lite extra i det här avsnittet. Hans namn är Marcus Laggar. Så hur går det till vid teamets skidtester? Nu har vi testat våran skatepark lite grann inför 5-10 fritt imorgon här i Bruksvallarna. Vi har en lite begränsad skatepark, men vi har fått bra tester och nu är åkarna ute och åker lite grann. Och sen klockan 12, så om ungefär 40 minuter, ska vi samlas igen och så ska vi gå igenom vår lite större park med stakskidor. Alla i teamet hjälps åt. Det är gott humör på samtliga och de arbetar effektivt. Ja, vi testar lite skidor. Jag och Mackan körde lite intervaller. Det gick fint. För imorgon då är det skate. Det är väl det jag känner mig lite mer obekväm i. Men det blir nog kul det också. Det är väl främst lördag som jag ser fram emot. Och se hur jag hävdar mig i startningen. Något som jag också imponeras av är snacket. Och hur Marcus egentligen kan ha koll på allt. Jag känner final mellan 4-3-1 och James Bond. Plus 100 på de andra. Fråga James. 6-8. Då kör ni 0-17 emot 6-13 i final. Så går 0-17, 5-92 plus 2 nya par. Okej. Det vi har gjort då, det är efter testerna som vi var ute och gjorde förut idag, så lägger vi igen de skidor som inte är aktuella längre. Så att de får stå och må gott och vila sig till ett annat race där de kanske passar bättre. Och sen det vi gör just nu, vi har lagt paraffin och paraffin, det paraffinet vi hade som bäst idag. Vi kommer att lägga pulver som vi har gjort här alldeles nyss. Så det får stå och gosa sig lite över natten. Ja, det är väl det vi gör idag. Sen får skidorna sova och vi ska försöka sova lite också. Det läggs mycket tid på taktik och planering. Både innan pass som inför tävling. Något som jag ser som en stor styrka och noggrannhet utöver skidåkningen. Då var vi på plats i Bruksvallarna för den traditionella premiären här. Den mytomsbundna, tänkte jag säga. Det är här den riktiga skidsäsongen startar upp. Och idag har vi 10 km skate och imorgon 15 km klassiskt på schemat. Så vi har haft tester hela gårdagen och nu på morgonen, så det är väl färdigt nu. Så nu är det bara för åkarna att ge sig ut här om en halvtimme eller något liknande. Jag har fått svaren på hur samarbetet ser ut och hur de lyfter varandra. Hur Britta blev en av världens bästa långloppsåkare. Hur Elin växlar om sin skidåkning. Och hur de gemensamt strävar mot samma mål. Första skate-tävlingen på några år, så då är det ganska trötta muskler, får jag säga. Så vi försöker bara åka av mig några minuter, sen upp till boendet och duscha och skiva någonting att äta. Sen har vi fått hjälp av vår fysio, Erika, med att massera benen lite grann, försöka få igång återhämtningen till imorgon. Idag var det skate då. Det hör ju lite grann till ovanligheterna för oss. Ingenting man är jättebekväm i dagsläget, men det var väldigt kul att tävla, tycker jag verkligen. Kul att dra på sig nummerlappen och jag hade kul ute i spåret. Men det är imorgon jag ser fram emot, då det är klassiskt. Det är passion från ledarstaben som driver teamet. Visionerna är stora, drivkraften är stark och energin är alltid positiv. Även om skate inte hör till teamets vanliga tävlingsteknik, så är insatsen lika hög både hos åkare som hos ledare.
När åkarna sover så är serviceteamet vaken. Ett gediget arbete läggs ned inför varje tävling och det är mycket som ska göras. Åkarna kan vara i hur bra form som helst, men utan bra material under fötterna är det nästan förlorat lopp innan det ens har startat. Teknikzoner är något jag är starkt emot personligen. Utvecklingen av skidåkning har tagit oss till att flera väljer att staka loppen och därmed gå fortare i spåret. Regelverket känns gammaldags och det vill istället bromsa utvecklingen. Är det det här vi vill se istället? Stakande skidåkare kommer aldrig att försvinna. Snarare bara bli fler och utveckla sporten till att så fort som möjligt ta sig fram i spåret. Utrustningen blir bättre, skidåkarna starkare och argumentet för teknikzoner tror jag kommer få det tufft i längden. Nu är det här inte teamets hemmaplan, men det känns mer som en bestraffning än en regel. Tre damer stakade, en fick gult kort och en blev diskad. Juryn föreslog att vi skulle ta ett gult kort på skatesprinten dagen efter och därmed nollas i systemet. Ironisk lösning om ni frågar mig. Släpp på regelverket. Låt skidåkarna staka och låt oss tillsammans utveckla sporten. Det har varit en fantastisk resa tillsammans. Jag har fått en unik inblick i teamet, haft otroligt kul tillsammans och fått nya vänner. Nu drar Visma Ski Classics igång och den här dokumentärserien når sitt slut. Jag vill tacka alla som följt oss, vi blickar nu framåt och jag önskar teamet all lycka inför säsongen. Det kommer bli grymt spännande att följa er och jag har en god tro på framgång för teamet. För mig kvarstår bara att säga mot framtidssegrar. Buckle up, people!